Nej, är det en ormar? Ja. Nej! Nej då, har vi en sån situation? Jag är så himla rädd. Är du det? Du vill inte ens vända dig åt det hållet. Är det så illa alltså? Jag kan inte se dammsugarslangen. Oj. Här blir inga barn gjorda kan jag säga. Jag gick inte på biologilektionen för jag inte kunde titta i böckerna. Du kunde dyka upp en orm var som helst, det gick inte. Mm. Jag kunde inte gå in i den där salen där det fanns plastormar. Nej. Så att jag har ju inte läst på om djur.